Bruno Gröning för det Sintetong i maj 1906 i Danzig, Oliva i Dansk, Polen. Han var son av en hantverkare. Redan som barn hade han lugnande och botande inflytelse på både människor och djur. Efter att ha besökt grundskolan började han en lära hos en handlare, men han avbröt den på hans faders önskan efter 2,5 år för att bli timmerman. Men även denna lära avslutade han inte, eftersom hans företag fick sluta på grund av brist på uppdrag 3 månader innan läran var slut. Under de följande åren tjänade han pengar med olika sysselsättningar. Under andra världskriget inkallades han till Wehrmacht, den tyska armén. 1944 blev han sårad och 1945 kom han i ryskt fångenskap. Han släpps i december samma år och kan föra till Västtyskland. Han hyrde i den hessiska staden Dillenburg en lägenhet och grundade där tillsammans med flyktingar från Sudetlandet, idag Tjeckoslovakien, landsflyktingarnas hjälpverk. Från Dillenburg förde Bruno Grönings väg i mars 1949 till Herford. Här blev han plötsligt allmänt känd när det blev offentligt att han botade en pojke som läkarna och professorerna redan tappat hoppat för. Inom några dagar strömmade hundratals och tusentals sjuka människor till Herford. Alla hoppades bli helade av mirakeldoktorn Gröning. Och det hände verkligen. Under 3 månader hände det ofattbara på Wilhelms plats. Den enkle mannen från Danzig lyckades med att ta bort alla sjukdomar, inför vilka läkarna oftast var maktlösa. I trädgården, som redan var helt nedtrampad, fanns bara sjuka, förlamade och så vidare. Och med en gång började de skrika medan jag var där, för människorna kunde plötsligen gå. Det var vid samma tid, detta har vi rekonstruerat senare, som han botade i fältet. Även där ägde botningar rum. Det varade 2 timmar och han kom tillbaka. Jag måste säga att jag hade tårar i ögonen. Så pass skakande var det för mig. Han tittade på mig och sa: "Nå, ni är väl här. Vad har jag sagt?" Jag har själv upplevt uppsamlingarna av människorna på Wilhelmsplatz. Jag har upplevt något som man med förståndet inte kan förklara. Först och främst gjorde det ett djupt intryck på mig att människorna som var där omgicks med varandra mycket fredfullt. När han infann sig på balkongen rådde en speciell tystnad, en fredsam tystnad, där det fanns däremot en hög spänning. Och när ni sen upplever att människor som uppenbarligen inte kunde röra sig kastade ifrån sig sina krukor och gick. Utan tvivel fick jag uppleva detta hos honom, att det hände saker och ting som ej gick att förklara, men som däremot konstaterades och som skilde sig från andra behandlingsmetoder. Dass dort Dinge geschahen, die nicht erklärbar waren, die aber festzustellen waren und die sich ganz wesentlich von den sonstigen Behandlungsmethoden unterschieden. På läkarskapets anmodan inskred myndigheterna och förbjöd Bruno Gröning att hela. Han var tvungen att lämna Herford. Läkaren och psykologen professor Fischer gjorde uppdrag av tidskriften Revue i juni 1949 offerten att från vetenskaplig synpunkt kolla hans botningsmetod för att ge honom grönt ljus till en fri verksamhet. Bruno Gröning accepterade offerten och vid slutet av juli månad började i Heidelberg i samverkan med den därvarande universitetskliniken en vetenskaplig undersökning av fenomenet Gröning. Resultatet blev för vetenskapsmännen mycket förbluffande, för även under läkarnas kritiska ögon inträdde förvånansvärda botningar. I september 1949 var herrgården Traberhof vid Hosenheim i allas mun.
Hit kom tusentals människor som i Brunogröning såg sin sista chans. Det var ett stort bevis för tidens nöd, men också ett skakande tecken för vetenskapens oförmåga att undanröja sjukdom och elände. Det materiella tänkesättet hade fört till avgrunden. Verksamheten vid Treberhof visade en ny tid där människan hittar tillbaka till Gud och erkänner att hon inte kan göra något utan honom. Här var en högre makt verksam som inte kunde förklaras med förståndet. Bruno Gröning stod enbart på balkongen, talade till människorna och det otroliga skedde. Förlamade kastade sina kryckor och kunde gå igen. Blinda blev seende. Und dann hörte ich als erstes, war wohl als erstes eine Frau, schrie sie auf einmal, Herr Gröning, Herr Gröning, Dankeschön, und dann nahm die ihren Krieg. Och så hörde jag först en kvinna som plötsligt skrek, Herr Gröning, Herr Gröning, tack så hemskt mycket. Och hon tog sin krycka och kastade den bland människorna. Jag kan gå igen. Och så står en herre bredvid mig. Plötsligt hoppar han över ett staket. Han var väl 50 år gammal. Jag sa till honom, vad gör ni här? Då skrattar han, tar sin plånbok och säger, titta bara. I söndags när jag var här var jag en 100-procentig invalid. Jag gick med två kryckor. Och nu går jag åter. Och så hoppar han över ett staket. Det måtte ha varit en meter hög, så att hästar inte kunde hoppa över det. Och det är han, nach 4-5 dagen, schon über so einen hohen, die Pferde, ja, wie wird ein Meter wird das gewesen, ne? Dass die Pferde nicht rüberspringen. War ja ein Pferdegestüt. Und wissen Sie, wie ich denn da ankam und aufstieg? Also da habe ich gedacht, also sowas gibt's nicht. Warum? Also da waren Menschenmassen draußen vor diesem Treberhof. Also tausende von Menschen. När jag anlände tänkte jag, men det här kan inte vara sant. Där fanns massor av människor vid Treberhof, i rullstolar, förlamade, barn som grät. De hade eksemer och detta belastade mig. En armé av eländiga människor. Ja, det kan man väl säga. Och dessa människor tryckte alla på några skivor som stod omkring en hall. Så jag gick in, det var trängsel. Och framme fanns det en scen där det satt människor i rullstolar, förlamade och blinda. Och jag satte mig också där. Grönings hjälpare hade anordnat stolarna på så sätt att han kunde nå alla för att göra sina massbotningar. Och jag har sett med mina egna ögon hur minst tre personer reste sig från sina rullstolar och började gå. Und vorher war denn diese Einzelheilung. Ich habe mit eigenen Augen gesehen, dass diese Leute, also bestimmt waren es drei Stück, aus dem Rollstuhl aufstiegen und Schritte machen konnten. Ända till 30 000 sjuka människor kom dagligen hit. Det skedde många fjärr- och masshelningar. Och många människor fick genom Bruno Gröning tillbaka sin tro i Gud. Efter tiden vid Treberhof drog Bruno Gröning sig tillbaka till de bergiska alperna för att kolla upp några offerter att grunda så kallade botningsställen. Trots att det fanns många dydiga offerter förverkligades de aldrig. Det fanns några duktiga affärsmän som bara var intresserade av att tjäna pengar på fenomenet Gröning och som hade förhindrat detta. Samtidigt sökte han alltid nya vägar för att legalt kunna vara verksam. Det grundades olika föreningar som skulle möjliggöra hans fria verksamhet. Men enbart motsatsen skedde, eftersom föreningarnas ombud handlade inte i hans sinne. Det som bara ville tjäna pengar på honom visade sig vara hans största fiender. De gjorde allt för att förstöra det sjukas förtroende i Gröning genom att sprida lögner och förtal. Men ändå kunde det ej hindra det faktum att det även i fortsättningen skedde stora botningar. Ja, also das Herausragende war eben, dass da ein Mann reingetragen wurde, denn ich glaube... Det stora var att det bars in en man som inte kunde gå.
Och Bruno Gröning höll sitt föredrag. Och då sa någon plötsligt: Herr Gröning, där bakom ligger också någon. Och Gröning reagerade egentligen inte alls och sa bara i förbigående: Jag glömmer ingen. Och när han hade slutat föredraget stod denne man upp, gick till baren och tog sig en snaps. Det var helt ofattbart att en människa som inte kan gå och som bärs in står upp efter några timmar och kan gå. Den där första stunden.